Kan du berätta för mig om kärleken, om lusten som brinner och hjärtbesvär? Kan du förklara vad som är viktigt? Kan du förklara igen hur vi någonsin ska kunna möta varann när du börjar där minut tar slut? Det kanske går, men bara om du håller om mig när. Håller om mig när. Hur ska jag kunna förklara precis hur det känns när dina läppar och dina fingrar bränns? Och allting känns på riktigt, kan jag få försöka igen? För jag vet inte vad jag ska ta mig till när orden inte alls räcker till att förklara hur allting kan kännas så stort. Får jag försöka igen? Får jag försöka igen? För jag vill veta hur mitt hjärta kan slå hårt som en slägga, men snabbt som på en liten fågel som inte kan sitta still utan måste flyga högre och högre och högre och högre och högre och så mycket, mycket högre och. Kan du berätta för mig om kärleken och förklara vad hemligheten är? Snälla säg det högt, snälla säg som det är, för jag vill veta vad kärlek är. Kan du berätta för mig om kärleken, om att gå vilse och hitta hem igen? Jag vet hur det känns men kan inte förstå. Kan du förklara för mig igen?